Det lättare så kan vi bara gå iväg här. Vad sa du? Det lättare så går att backa om hela repet. Ja. Titta vad vi får. Det är ju en elsparkcykel. Kan du prova? Det kan du göra snart. Jag vill först se vad den är i för skick. Som ni förstår så är den ju också rätt smutsig. Den är ju rätt smutsig den här. Så jag tycker ju faktiskt, med dina kläder så ska du inte göra det. Okej, vad ska jag göra med? Cykeln där. Rätt upp med den. Nu lägger vi den bland annat fett.